seriöst era jävla äckel. Fy fan, kan ni lägga en älg i sängen och låtsas att ni knullar med den? Fy fan för er, ni är så jävla patetiska äckliga. Har du något att säga ens? Kan du ens? Ni knullar älgar. Ni knullar älgar. Ni knullar älgar. Hej, Robert här från Boxer. Jag bara undrar, knullar ni älgar? Ja, ni knullar älgar. Bara en fråga, knullar ni älgar? Ja,